Arbetsmarknaden som vi ska prata om nu är central för både politiker och ekonomer. Johan Schick, varför är sysselsättning och arbetslöshet så viktiga begrepp? Ja, man kan ju börja med som en mer filosofisk fråga. Och det handlar om människors sätt att förhålla sig till arbetet. Att arbete eller något liknande är sånt som ger tillvaron ett innehåll och som gör att vi som människor vet vad vi sysslar med och tycker att vi gör någonting viktigt. Och så är det ju förstås. Men det finns väl en ekonomisk sida i det här också? Ja, och lustigt nog kan man tycka. Det här uppmärksammas redan av de gamla grekerna. Och då kommer vi tillbaka till Aristoteles som vi har nämnt i ett tidigare program här. Men han sa att målet med arbete är att vinna fritid. Och det menade han ganska krasst då, att man behöver helt enkelt tjäna pengar för att kunna leva och för att ha råd att ha fritid. Så att det var ju ett väldigt modernt synsätt kan man ju också säga. Det står sig än idag. Men om man tittar på arbetslöshet som fenomen i samhällsekonomin, i grund och botten, varför är det så svårt att få bort den? Ja, till och med i goda tider så har vi ju arbetslöshet. Det kan man ju se i Sverige. Ett skäl är ju att det är svårt att matcha de lediga jobb som finns mot de personer som är utan jobb. Det är inte säkert att de passar så bra ihop. Och det här gör ju då att det blir en del människor kvar som är arbetslösa så länge man inte lyckas hjälpa dem med utbildning eller med träning på olika sätt för att komma in på arbetsmarknaden. Sen kan det finnas andra skäl också. Det tar ju alltid tid att få jobb till exempel. Och under den mellantiden så registreras ju då de personerna som är arbetslösa. Men det går ju ganska fort över som regel för dem. Mm. Kan vi förklara det här ännu mer konkret, fördjupat? Ja, man kan ju säga då att Svenskt Näringsliv som får statistik över det här, egen statistik från sina medlemsföretag, de säger att ungefär vart fjärde rekryteringsförsök misslyckas. Så att företagen har väldigt svårt att hitta de personer som de vill ha. Då. Och det gäller ju speciellt naturligtvis när det är låg arbetslöshet, för då är det inte så många som är lediga. Och man kan ju också ta ett konkret exempel här från levande livet. Alltså, om man tänker sig en restaurang, då gäller det ju att ha en kock som lockar dit kunder och besökare. Det kan ju inte vilken kock som helst göra, utan det kräver ju särskilda kvalifikationer för att man ska känna att det här får man den mat som besökare som man verkligen vill ha. Och då gör du det här skillnad. Så då har du en kompetensutmaning att du ska ha personer med rätt kompetens och kanske en geografisk dimension i det också, att de ska finnas på rätt plats. Men jag har en annan fundering. Det sägs ibland nationalekonomiskt att man måste välja mellan inflation och arbetslöshet. Håller du med om den beskrivningen? Nej, jag tycker inte att det stämmer så bra. Och det här har blivit en uppfattning som jag har övergetts allt mera. Och jag ska försöka visa på varför, tänkte jag, här på tavlan. Mm. Det här kallas för Phillips-kurvan. Den var väldigt populär tidigare. Och den går ut på att man ändrar, har man låg inflation här nere. Där är inflationsaxeln. Eller också har man hög arbetslöshet här då. Man kan förstås ha en annan kombination också. Men om man har här, om man är här på kurvan, den här lutande kurvan, då har man en hög arbetslöshet och i gengäld har man låg inflation. Man slipper inflationsproblematiken, men du måste hantera missnöjet av många arbetslösa. Ja, precis, är det så. Men sen kan man ju tänka sig då, om man följer det här tankemönstret, det omvända. Här säger man, vi tar en hög inflation för vi vill ha låg arbetslöshet. Så. Men då drivs lönerna upp och kostnaderna i samhället. Ja, här så blir det då på det sättet som du säger. Och då tänkte man ofta politiskt också att man kunde välja mellan en kombination. Ändra så här. Mm. Hög inflation, låg arbetslöshet. Eller tvärtom. Hög arbetslöshet, låg inflation. Det kunde uppfattas som en höger-vänster-fråga i politiken också. Men problemet med det här var att det inte stämmer. I alla fall inte numera. Och det visar sig då att det är väldigt svårt att komma under en viss arbetslöshet på lång sikt. Och kurvan var snarare ett streck lodrätt så här. Det här stämmer väl inte exakt, men någonting åt det här hållet i alla fall. Och det går då ut på att med tiden så kommer man, oavsett om man väljer här en låg inflation eller en hög inflation, så kommer man i alla fall tillbaka till ungefär samma arbetslöshet
Är det det som kallas naturlig arbetslöshet? Ja, den kallas för det av ekonomen Milton Friedman. Det finns lite olika uttryck, men det var han som lanserade det här med det här att kurvan är vertikal, alltså lodrätt, och inte sluttat på det här sättet. Och det beror ju då på att det finns ju rätt många människor tyvärr som inte har så lätt att få jobb, alltså, va? Även i högkonjunktur. Det är en förklaring. Och sen så blir det också så att om man gör på det här sättet att man håller på och flyttar sig längs den här kurvan, så påverkar man förväntningarna hos människor. Och till sist så styrs alla till, åt det här hållet i alla fall. Så att det är ingen bra idé att tro att man kan välja på det här sättet. Det viktiga är om man kan flytta på den här kurvan. Och man kan se till att det blir en lägre arbetslöshet för allihop. Mm. Genom att till exempel utbilda sig bättre. Så är det väldigt bra. Om man tittar på Sverige så har ju Sverige på något sätt fastnat omkring en lägsta arbetslöshet på kanske 6%. När jag växte upp på 80-talet låg den siffran på 2-3%. Varför är det så? Om man jämför med Tyskland så har ju de lite lägre arbetslöshet än Sverige till exempel. Ja, Sveriges ekonomi har ju sedan 80-talet gått igenom en del kriser. Och vad som hände då var ju att många blev arbetslösa. Tyvärr har ju en del av de människorna inte kommit tillbaka i arbete sen. Det kan ju ha att göra med att det har blivit färre jobb inom den del av landet där de bor till exempel. Eller att de har förlorat en del av sin yrkeskompetens. Men det är en förklaring. En annan förklaring är ju att arbetskraftens sammansättning ser ju annorlunda ut idag. Alltså vi har ju betydligt fler utrikesfödda och vi har betydligt fler som kommer med flyktingskäl till Sverige. Och de har ju inte kommit hit för att de är mest lämpade för just den svenska arbetsmarknaden, utan de har kommit hit för att de har skyddsskäl. Och det tar tid för dem att komma in i arbete helt enkelt. Det måste man vara vaken för. Mm. Det här är ju ganska svåra faktorer vi har att göra med. Är det svårt att mäta det här på ett vettigt sätt? Hur är det med statistiken i arbetsmarknadsfrågor? Det här är ofta en väldigt svår statistik att tolka. Om man jämför mellan länder som du säger då, det är svårt att göra för att förhållandena är så olika. Men det är också svårt att jämföra olika begrepp. Alltså man mäter arbetslöshet på ett sätt och sysselsättning på ett annat sätt. Och jag tycker själv att sysselsättningssiffrorna är mer pålitliga än arbetslöshetstalen. Hur definierar du arbetslöshet och sysselsättning bara så vi vet? Ja, arbetslöshet det räknas då som procent av arbetskraften. Och arbetskraften är inte alla människor, utan det är de människor som ändå har jobb eller som söker arbete. Men de som inte gör någon del, de räknas inte med i arbetskraften. Mm. Sysselsättningen däremot, den räknas som procent av befolkningen, i alla fall de som anses vara i yrkesaktiv ålder. Så där får man med alla, och på det sättet så blir det ett mer rättvisande mått. Sen kan det finnas en del jobb som är subventionerade med skattepengar och så, som gör att det blir lite tokigt ändå. Men i huvudsak är det ett mycket bättre mått. Men det innebär att arbetslöshetssiffror kan vara ganska missvisande, tolkar jag det rätt då? Ja, och jag har ett exempel på det som jag tycker säger en hel del. Det är när studenter kommer in i statistiken över arbetslösa på grund av att de söker extrajobb under studierna. Då räknas de som arbetslösa officiellt, men i verkligheten så är de inte det. Mm. En avslutande reflektion. I USA får sysselsättningsstatistik, arbetslöshetssiffran, väldigt mycket större uppmärksamhet och väldigt stort genomslag på marknaden. Visst är den viktig i Europa också, men det känns inte som att svensk eller eurozonens arbetslöshet flyttar börsen på samma sätt. Nej, och det gäller väl även här i Sverige så följer man USA-siffrorna på mycket noggrannare än vad man följer svensk arbetslöshetsstatistik till exempel. Och vad beror det här på? Ja, en förklaring kan ju vara att svängningarna är större i USA än vad de är här. En annan är ju att beslutsfattarna, framförallt centralbanken, Federal Reserve, påverkas mycket mer i sina beslut om räntan av hur den här statistiken från arbetsmarknaden ser ut. Riksbanken påverkas inte alls lika mycket. Så att det har väl en mer direkt innebörd på det sättet. Medan i Sverige så rör det sig om lite mer långvariga förändringar som man inte behöver se så mycket månad för månad. Mm, intressant. Koppling till räntor bland annat. Och räntor är faktiskt något vi ska prata om i nästa avsnitt. Däremot har vi redan hunnit avhandla bland annat finanspolitik, konjunktur och tillväxt. Jag hoppas ni hittar något intressant bland våra sändningar. Tack så mycket och tack Johan. Tack så mycket.